Hur har ni förberett er idag för det här lagfotot? Ja, men det blev några timmar framför kameran. Nej, framför spegeln. Framför. Idag har vi alltså lagfoto. Det är mycket som ska förberedas, mycket som ska fixas för att sätta det perfekta fotot. Vi ska nu gå och höra med hur de alla andra här har förberett sig. Vi börjar. Hej tjejer! Hur har ni förberett er idag för det här lagfotot? Ja, men det blev några timmar framför kameran. Nej, framför spegeln. Framför. Kanske lite selfies innan? Nej. Nah. Inte? Du då? Nej, jag var på gymmet och jobbade lite bickar. Så det är det ändå. Det är ju väldigt viktigt att man är upppumpad och ser väldigt stark ut inför det här fotot. Och det är härligt att se en sån inspiration. Ja, men absolut. Men det är lite olika. Ibland är det framför spegeln, ibland i gymmet. Vi ska se vad de andra har för sig. Här har vi Nathalie Björn. Hej. Är du laddad för lagfoto? Ja, det skulle bli väldigt roligt. Ja. Vad är liksom viktigt att tänka på inför ett foto? Det viktiga är att tänka på hållningen. Mm. Inte ha mat mellan tänderna. Och göra det så snabbt som möjligt. Ja, men det tycker jag är ganska bra tips. Ja. Brukar du vara nervös liksom inför foton? Nej, men det brukar ändå kännas helt okej. Jag brukar stå ganska långt bak. Och det känns skönt för självförtroendet. Du skulle inte vilja sitta längst fram då? Nej. Det är inte din grej? Nej. Inte min heller. Nej. Hårspray är inte din grej heller. All natural. All natural? Ja. Okej. Okay. Vi tar oss vidare här. Sese, som målvakt, är det något viktigt här inför fotot man måste tänka på? Nej, men alltså man måste ha nya handskar. Va? Sovmärke? Oj, oj, oj. Hur ska det här gå inför lagfotot? Ja, alltså jag tror faktiskt inte att jag kan vara med idag då. Det tror inte jag heller. Eller tror du de bara psykar dig nu här inför vår intervju? Ja, men jag vet inte. Jag kan inte lita riktigt på de två individerna där borta. Alltså det är väldigt opålitliga karaktärer i det här laget. Och, men vad som är viktigt? Alltså det är viktigt att ha nya handskar. Nynoppade ögonbryn. Har du noppat dina i morse? Nej, jag missade det. Och sovmärket då. Jag tycker de ser ändå bra ut. Okej, ingen insomning bara. Ingen insomning, så blir det bra. Okej. Sempi, hej! Hur mår du idag? Bra, tack. Hur mår du? Jag mår också bra. Är du laddad för dagen? Det är jag. Ny dag, nya tag. Ny dag, nya tag. Kom, nu går vi. Nu börjar det bli dags här. Nu ska vi då träffa en som vet exakt hur man ska bete sig på kort. Wickman! Wickman! Kom! Vi har ju då fått se och höra att du är expert på att posera här inför kort. Ja. Vad har du för tips nu här till tjejerna? Nej, det är att köra den vanliga number one. Och så gärna serious. Väldigt bra tips. Kanske vi kan få se något inklipp sen på hur man ska göra sen. Nu är det dags. Får ni se resultatet sen? Men vem är längre igen? Är det lite skönare? Nej, det är inte. Tar vi på tre här. 1, 2, 3. Tar vi en till. 1, 2, 3. Och så sista kommer nu. Grymt!